Pals. Peppy Pals. Varför når inte Sammy? Reggie och Sammy ska prova någonting nytt idag. De ska kasta frisbee. Det gäller att varken kasta för högt eller för kort, säger Sammy. Reggie fokuserar och kastar första kastet precis så att Sammy kan fånga den. Nu är det din tur, ropar Reggie. Sammy som är stor och stark försöker kasta precis lagom för att Reggie ska kunna fånga den. Oj, vad högt! Tur att jag kan hoppa, säger Reggie självsäkert. Reggie blir lite ivrig och vill se Sammy hoppa högt. Med en väldig fart kastar Reggie frisbeen. Fånga den här då! Men kastet blir för högt och frisbeen fastnar i trädet. Åh nej! Jag råkade kasta frisbeen för högt. Förlåt mig, Sammy. Sammy tittar på det stora trädet och undrar om det går att nå frisbeen. Det gör inget. Jag ska försöka få ner den, säger Sammy. Och tar sats för att hoppa. Efter flera försök inser Sammy besviket att det inte går. Hur högt jag än hoppar så når jag inte, säger Sammy uppgivet. Reggie går fram för att se om det går att hjälpa till på något sätt. Då kommer Sammy på en idé och ställer sig med frambenen på några stenar under trädet. Hoppa upp på min rygg, Reggie, så kan vi försöka tillsammans. Reggie tycker att det verkar smart, även om det känns lite läskigt att balansera så högt upp. Du kan lita på mig. Jag ska stå still så vi inte trillar, säger Sammy tryggt. Tack! Jag behöver bara sträcka mig lite till, säger Reggie ansträngd. Och lyckas snudda frisbee med nosen så att den faller ner. Jippi! Vi löste det! Säger Reggie och Sammy i munnen på varandra. Reggie är ivrig och fortsätter leka. Men plötsligt rör sig frisbeen. Som om den ville att Reggie skulle jaga den. Va? Lever frisbeen eller ser jag fel? Säger Reggie fundersamt. När Reggie försöker fånga frisbeen flyttar den sig busigt under Sammy och runt i cirklar. Vad är det som händer? Säger Reggie. Då ser de den busiga krabban komma ur sanden med frisbeen över huvudet. Åh, är det du igen som busar, säger vännerna och skrattar åt krabbans tokigheter. Krabban som tycker det är roligt att retas tänker sig inte alltid för. Det är tur att Reggie och Sammy har humor nog och inte blir sura på mig, tänker krabban. Tada! Säger krabban och snurrar runt frisbeen snitsigt. Att lösa olika utmaningar tycker Sammy om. Särskilt när man är flera och kan använda varandras olika styrkor. När man samarbetar gäller det att lita på varandra och tänka att allt är möjligt. Tack vare att Reggie vågade hoppa upp på Sammys rygg kunde de fortsätta att kasta frisbee. Hur känner du när du ska prova något nytt? Frågor att prata om. Reggie och Sammy är modiga och prövar något de aldrig gjort förut. Hur tänker du när du ska göra något som du aldrig har gjort förut? Berätta om hur det känns precis innan du börjar göra något nytt. Reggie råkar kasta frisbeen i trädet. Hur tror du Reggie känner sig när frisbeen fastnar? Sammy kunde ha blivit sur men väljer istället att lösa situationen. Berätta hur de samarbetade. Hade vännerna klarat av att få ner frisbeen utan att hjälpa varandra? Berätta. Vilka andra sätt kan du komma på för att få ner frisbeen från trädet? Har du blivit irriterad på en kompis som råkar göra fel när ni leker eller spelar någon sport? Hur tror du kompisen känner? Krabban retas med Reggie. Berätta hur det känns när någon retas. Reggie och Sammy skrattar när krabban retas,
Vad tror du hade hänt om de istället blivit ledsna? Varför tror du att krabban och även vissa kompisar tycker om att retas?